Då har vi kommit vidare på vår Frankrike-resa och nu är vi i Paris. Och bakom mig har jag ju en känd byggnad som ni säkert alla vet vilken det är. Det är ju Eiffeltornet. Och Eiffeltornet byggdes, tog ett par år att bygga den och den blev klar 1889. Tornet är 324 meter högt. Ni ska få räkna lite på det här. Så kom ihåg de talen jag sa här. Så kommer det lite frågor i filmkollen här nere och så ska vi räkna på det och prata lite mer om det sen när ni kommer tillbaka till skolan.